som verkligen har väntat på den här debuten, det är starterklassen. Och ge dem en varm applåd nu när de kommer. Vi börjar se med det främre ledet. Då har vi nummer 3, har vi Anna Skeppstedt. Och hon dansar på 25. Vi har nummer 2, Disa Müller. Och vi har nummer 1, Sanna Sandström. Och de tittar mot varandra. Och sen har vi i mitten har vi nummer 8, Max Ragnarsson. Trevla på sig själv. Och likadant gör nummer 9, Mikael Malm. Och sen har vi i det bakre ledet som är en klass. Då har vi nummer 4, Gunn-Britt Fredriksson. Och nummer 5, Signe Joelsson. Ninni Götberg. Och nummer 7, Lotta Schlüter. Så jag tror att man har gjort sina noteringar som känner igen er. Så dansare, varsågod, ta era danspositioner. DJ, musik tack. Domarna Fadjan. Domarna är klar.